Lagom till jul har nu Kapten Emil släppt sin alldeles egna merch. Det finns t-shirts, luvtröjor och massa annat. Dessa produkter plus mycket, mycket mer finns att köpa på kaptenemil.se. Och välkomna tillbaka till dagens video här på Katten Emils fantastiska YouTube-kanal. Och idag ska vi spela något ragdoll-spel av något konstigt slag. Så, wow! Så det här spelet är alltså ett typ av ragdoll-spel där man kan göra massa fantastiska grejer. Som nu har vi precis slagit i anti-gravity. Så att vi bara flyger upp. Och så kan vi ha ragdoll simulation här också då. Nu går ju inte det i den här farten. Men som vi ser här, slår vi på den så bara... Då drar vi en anti-gravitation. Oh, kolla här nu. Då flyger vi fram. Det här spelet går egentligen bara ut på att härja runt, som jag har förstått det. Vi har massa olika saker vi kan göra. Vi kan ha push players där vi kan putta bort spelare. Vi kan ha hopp potion, vilket gör att vi hoppar väldigt, väldigt högt. Vi slår av anti-grav så vi kan ta och falla ner också. Vi har även strength potion som gör att vi blir superstarka. Som vi ser här, vi får 4 i strength. Och så kan vi även växa på våran karaktär. Oh, vänta, kolla på den här killen. Han har tagit grow potion. Men jag tänkte att vi ska se hur långt vi kan komma genom att inte köpa. För de flesta Roblox-spel är ju så att man ska köpa via Robux för att... men kunna låsa upp extra saker. Men jag tänker att det är kul också att se hur man kan ta sig genom att inte köpa en massa saker igen. För det är inte alla som har råd att köpa allting heller. Jag ska ta bort ragdoll, så... Perfekt, så ska vi se. Vi kan ta lite mer jump potion för att se om vi kan hoppa lite högre. Vi tar lite mer styrka också. Och vi tar lite mer... Kan vi pusha den här nu, ska vi se. Hallå, kom tillbaka här nu. Nej, jo, vi knackade om kuldom. Pushen är dock inte så jättebra än så länge. Men ja, den funkar, den funkar. Och vi kör anti-grav, det gör ju också att man kör väldigt, väldigt högt. Alltså, det är så konstigt. Så vi kan hoppa i luften här nu. Och så tar vi, om vi slår i gravityn igen, då lär vi flyga ner. Och bonk! Oh, vänta här nu. Vi ska gå bort hit till bouncy room. Det finns som sagt väldigt, väldigt mycket saker att göra. Vi kan till och med ta en ballong här nu då, så att vi flyger med den. Dock så behöver vi inte ha den just nu. Vi vill in i studsrummet här. Och vi måste gå in i entrén här. Nu ska vi se vad den gör. Oh! Fattar vi slår in anti-gravity i den här med. Så wow. Okej. Okay. Ett tips från mig till er. Om ni ska in i studsrummet, se till att ha ordentligt med styrka som ni kan ta därifrån. Det är ruggigt farligt annars. Oh, de har dekorerat med en liten pumpa här också. Ska vi se, kan vi pusha den här? Nej, det kan vi inte. Vi har ju jetpack också. Okej, okay. Vi är ute och fladdrar och far med våran fantastiska jetpack. Åh, nej, den tog slut. Åh, okej. Wow. Okej, kan vi styra den här rackaren? Vi kanske kan det, jag vet inte. Åh, nej, den tar slut. Det är därför de vill att man ska köpa den. Okej, vi går tillbaks. Vi tar ballongen och flyger iväg. Det är så kul, för så fort du går in i de här modesen så blir man ju ragdollifierad. Och då bara fladdrar hela din kropp omkring. Kolla på den här tjejen. Hon är ju helt gigantisk. Hon har verkligen ätit för mycket grow potion. Så vi ökade 3 size där. Vi ökar 4 size. Som så. Vi ska se här. Kan vi starta den här? Ska se. Vi kan starta Paris-hjulet. Vi hoppar in i den, ska vi se om vi inte kan åka med den. Frågan är om vi kommer kunna sitta kvar upp och ner i den här. Hallå? Det ska ju egentligen vända sig, men det känns som att jag är lite för tung. Okej, då har vi testat det. Frågan är om vi skulle kunna ta flyga iväg med den här hammaren. Om vi kan ta en anti-grav här. Åh, nej, han bytte håll. Vi ska se. Upp med det, inte ragdoll. Nu då. Okej. Vi är nu... Så högt upp i luften. Jag tänker så att vi ska ta och försöka komma upp här om vi kan på någon vänster. Om vi tar ballongen
Och så gör vi så där och så tar vi bort ballongen. Och litet ballong till. Nej, åh! Kan vi ta oss upp där och hoppa ner i... Vänta, vad är det här? Är det lava? Åh nej, jag brinner! Åh! Man kunde alltså dö. Det hade ingen aning om. Okej, spännande. Jo, jag tänkte... Åh, vänta här nu. Kan vi slå igång den här? Nej, men den har gått sönder. Den ska ju vara där uppe, ser ni det? Det ska vara någon form av slänggunga där uppe. Vi tar och åker upp med ballongen. För att se om inte vi kan åka den här slänggungan. Hoppa på. Och så... Ja, nu har vi resetats den perfekt. Så tar vi och startar den här nu. Uh-oh, okej. Vi åker ju baklänges. Vänta här nu, vänta, vad är det som händer? Wow! Ah! Så tänkte jag själv att åka den här baklänges. Vänta, det är någon tjockis som ställer sig i vägen. Eller någon jätte är det. Ah, jag hoppar av. Alltså det blir livsfarligt för han kommer att slå omkring alla gungorna. Vi ska göra något sådant. Vi ska gå upp för de här trapporna. Eller kan vi ta oss med ballongen upp? Det kanske vi kan. Ta oss upp i det här höga tornet för att se om vi inte kan ta den här rutschkanan och se vad som händer då. Och orkar den inte? Upp ballongen. Ah, nej! Han orkade inte riktigt. Okej, vi tar bort den. Vi får nog ta och springa helt enkelt. Om vi kan ta oss förbi det här mayhemet som är här. Ursäkta, jag ska bara kliva på dig. De håller på att force pusha varandra och grejer. Vi ska ta och springa upp för den här regnbågstrappan. För att se om vi inte kan ta oss upp. Det var ju så nära med ballongen, men... Han orkade inte riktigt ända fram. Så vi tar och studsar upp för den här fantastiska trappen. För att se om inte det kan vara en rolig rutschkana vid slutet av den. Okej, vi börjar närma oss. Och här springer folk och pustar på varandra. Okej, det är bäst att vi gör så. Vi hoppar in direkt in i rutschkanan. Och flyger iväg! Vänta, vänta. Vart kommer jag hamna nu? Wow, det här är en helt ny del av kartan. Vänta. Ursäkta mig, vad gör du för någonting? Kan jag få ta lite jump potion? Ja, det kunde jag. Ja, men så där hörni, då har vi sett lite av spelet. Jag tänkte att vi ska ta och avsluta det hela med att skjuta ut oss genom denna kanon. Åh! För se om vi träffar tavlan. Åh, yes! Mitt i prick. Tusen tack för att du tittade hörni. Ha det så bra, så syns vi i nästa video. Hej då!